PTV, oberoende, piratistisk media, skapad och finansierad av tittarna. Boom! Sådär. Jag behöver inget intro idag inte. Jag bara ska sitta och chilla lite. Oj, kolla där. Så. Men jag satt och hittade lite eventuellt intressanta nyheter. Men jag tänkte inte fokusera på det då. Vi ska se, Micke kanske kommer in. Men jag tänkte sitta och jobba lite i Unreal Engine. Eventuellt göra lite musik idag. Vi ligger ganska bra efter. Det har ju inte hänt någonting i Unreal Engine. På hur länge som helst. Och det är väl en rad. Det är massa saker jag skulle vilja göra. Men en av de första sakerna är typ att fixa belysningen i scenen. Det här är jättetråkigt som det ser ut just nu. Och exakt, vi kan stoppa den här. Kommer att frysa sig lite. Så, sen funkar det igen. Jag tänkte att vi skulle, det som jag skulle vilja ha är att man kan tända och släcka allt ljus i scenen. Frågan är, vi ska kolla blueprints på actors. Ska kolla blue light blueprint. Den här är vi ska se den här. Event begin play. Cast to game mode. Om det här eventet är aktiverat så sätter den igång. Den ja. Så då är frågan om man ska. Jag är lite osäker på om man ska byta ut, om man ska göra en som redan har det här blueprintet i sig, typ. Tror det. Det är nog bäst. För då kan vi göra flera såna. Vi gör lite blueprints. Vi gör så här först och främst. Vi gör en blueprint class. Actor. Blueprint. Spotlight. Så kan vi väl i stort sett ta. Vi ska inte ta hela det här. Vi kommer behöva bygga det här separat. Men då har vi i alla fall det i den här. Så att vi inte behöver, så att vi inte drar bara in en light och så behöver lägga till där. Då gör så. Att vi går in i den. Så ska vi bara slänga till en spotlight i rooten. Där default scene root. Då lägger spotlight. Där. Jag skulle nog vilja att den också. Wow! Att den också. Jesus Christ, okej. Okay. Vi ska inte röra så snabbt. Camera speed 1. Okej. Okay. Vi skulle nog vilja att den pekar rakt neråt, vi ska se. Om vi tar rotation 90 grader. Det var inte riktigt rätt. 0. Titta där, 90. Ja, det verkar vara rakt uppåt. Så då tar vi minus 90. Så, det känns enklare. Bra, compile. Så, snyggt. Då kan vi dra in den här i scenen. Då kan vi se vad som händer. Vi ska ta bort directional light också. Blir det mörkt här? Nu är det mörkt. Nu är det natten. Så ja. Det där var lite bättre, va? Vi ska sätta defaults. För vi ska göra det i vår blueprint istället.
Så om vi öppnar vårt blueprint, var är det? Var är du? Där. Åh, jävla vad mörkt det är. Så, with viewport, möjlig spotlights. Attenuation radius. Det var ganska bra som det är. Jag tror det ska vara lite mindre. Säg 200. Auto cone angle. Det kan vara ganska... Just det, attenuation ska vara lite högre. Men så är det 1500 istället. Så, och så tar vi auto cone angle. Den ska inte vara så bred, va? Vi tar den på 22, hälften. Så. Source radius. Good. Compile save. Oj. Okej. Okay. Det var inte så mycket. Det var väldigt, väldigt... Det blev en väldigt liten lampa. Nej, det kan ju inte så. Okej, okay, vi leker runt här lite. Okej, okay, det är radius. All right. Den måste vara längre. Okej, okay, jag fattar. Okej, okay, whatever. Vi gör så. Vi går in i det. Blueprintet igen. Vi sätter den där. Vi kan typ sätta den på lite längre ett då. 200. Light color får vi ändra individuellt. Inner cone angle. Radius. Okej, det är source radius, jag fattar. Soft source radius. Så svårt att se vad det innebär här. Kan dra upp intensity lite dock. Vi kan dra upp den till 8000. Så, då har vi grundläggande spotten här. Det är fortfarande inte så ljust, eller hur? Vi testar att dra upp den ännu längre. Jag flyttar lampan också så att den lyser på scenen. Ser ni vad den gör? Okej, vi testar ljusare. Om vi tar 2000. Compile. Okej. Okej, men det var attenuation radius. Den kan vi skita i. De är. Spotlight. Intensity, vi tar den på 17000. 17000, ja. Det är fine. Vi har en inner, ganska smal inner cone. Compile save. Så, nu börjar det likna en spotlight. Nice! Beautiful! Så, om den ska skita upp, komma härifrån. Jävlar vad mörkt det är dock! Förstår hur mycket ljus man behöver få fram. Okej, men om vi tar bort... Vi ska ta bort all post-processing som kan vara på... Exakt. Den gjorde sin lilla grej. Virtual Global. Vi bara... Jävlar vad den här saken gör mycket mörkare.
Shit. Wow, är det inte skitkul? Det ska se också om det finns någonting annat som är på. Där är filters. Där är ingenting. Får gå och kolla här. Har en level, men den är inte aktiverad. Det är fine. Men jävla vad konstigt. Kommer alltid gula från som bara ska liksom kommer från den här. Vänta, vi gör så här. Vi måste göra Build lighting. Låta den bygga sitt ljus. Jag kan ta ett litet tag. Shit, vilket jävla ljus. Varför är det så gult? Noll procent, what the fuck? Okej. Okay. Vi kan jobba med lite musik. Under tiden, den räknar om i allt ljus. Vi måste öppna, vi ska se, vi ska öppna den här låten. Så, nu verkar den vara klar. Så det var bättre. Det var bättre. Koko. Okej. Okay. Right. Det är det ljuset. Den här grejen kan vi också ta bort. Också rensa upp. Lite galna experiment. Shooting star kan vi ta bort. Så. Då kan vi se. Så här är en big spotlight. Vi gör Spotlight, big spotlight. Nej, okej. Okay. Vi gör så här. Den heter bara Spotlight, så gör vi Child Classes till den här. Create Blueprint Class. Small spotlight. Small children, small child. My little child. Så. Där, då kan vi fixa till den här. Det här är inte korrekt. Så.
Då kan vi göra... Kanske dra ner intensity till typ 13 000. Attenuation radius behöver ju inte vara så långt då, utan då kan den vara 700. Inner cone angle. Outer cone angle kan vara lite mer. Så. Jag tror fortfarande den där är för fet, men vi kollar. Så exakt, vi vill ha någonting som kan lysa upp på typ det här avståndet liksom, kanske till och med. Till och med liksom. Så. Vi går in här och fixar lite mer. Över inte så mycket, 700. Vi drar ner attenuation radius till 400. Kan nog ta outer cone angle lite smalare, inner cone angle. Ingenting. Compile save. Sådär någonting. Jag tror också att vi ska dra ner intensity på den här, på det andra ljuset. Och jag tror också autocon. Kanske något runt 10 000, compile save. Är lite vettigare. Kan vi få större avstånd på den också kanske? Åh nej. Ah fuck, vad det är irriterande. Jag måste ta bort dem. Rinn där. Vi tar bort default scene route. Så. Så slipper vi det där problemet. Det här är väldigt jobbigt då. Ja, vi går in och fixar det på en gång. Vi får ändra angle här. Det blev ganska coolt ljus. Det blev faktiskt rätt ballt. Men okej, då vänder vi den här. Till minus 90. Så, då tror jag att vi kan flytta den lite uppåt också. För att ge lite mjukare ljus. Så. Och sen har vi en smal spotlight här då. Som funkar bra. Sen tror jag att vi skulle vilja ha en till, ännu mindre. Rich Child.
Very small child. Very small, small, small. Så om vi tar den här och så går vi och tittar på spotlight. Så drar vi ner det här till small, var på 700. Men den här ska avståndet på 400. Den här ska avståndet på 200. 200. Attenuation kan vara på 700 också. Inner cone angle. Alltså något sånt där. Så compile save. Good. Good, good, good. Och så drar vi in ett very small light. Så här ser det ut. Nice. Det här kan vara bra. Ja, lysa upp någonting. Nej, lite tråkig fall. Fan. Vi kan göra in, vi gör inner conen lite mindre. Kanske bara kanske bara 2-3. Så, det där är lite mer naturligt. Den kan vi som använda till sånt här. Det kan bli väldigt snyggt. Bara lite små highlights. Good, good. Och jag tror faktiskt att vi ska göra ytterligare en till, ännu mindre. Cried, beautiful. Smallest child. Så ska vi gå dit och så tar vi 100. Nej, vi kan ta 700. Ah, 500. Här ska vi ha kanske till och med bara 50. Väldigt nära. Vi ska göra inner cone angle 0. Outer cone angle 20. Compile save. Det här kanske är sånt man kan använda så här till exempel. Ha lite strimma av ljus. Hej Hacke! Då belyser vi hela katten här till exempel. Om vi liksom så. Bara för att testa. Och jävlar vad ljust! Katten är blind! Här behöver vi ha en intensity som är betydligt lägre, tror jag. Okej, vi fixar det. Intensity typ 200. Det är inte mycket skillnad tycker jag. Jävlar vad det lyser. Det är typ sådär man får göra. Ja men jaha. Någonstans där är det ju rätt okej.
Sweet. Inte så dåligt. Inte så illa pinkat. Kan vi ta bort den där kanske? Titta här istället. Spelar ingen roll. Spelar ingen roll nu då. Woohoo! Eternity. Ah! Till exempel om man... Oj. Så, men då har vi lite ljus. Då är frågan hur vi ska kontrollera dem. Vi skulle vilja sätta det upp så att man kan kontrollera det, till exempel ljusen via en knapp, en MIDI-knapp. Så man kan sätta på alla spotlights. Så man kan börja programmen där det är helt mörkt som aktuellt från gamla goda tiden. Jag ska bara kolla vad om vi har någon... Jag vet att vi eventuellt hade en Mikael på väg att besöka oss. Så. Då ska vi se. Vi kan byta skärm. Så till den här. Det är här vi ska göra det här. Det här är lite juxigt. Vi behöver få in en MIDI. Det är det första vi måste göra. Coolt va? Att man kan lyfta in grejerna. Det är inte så bra. Man ser ingenting. Man kan lyfta in kamerorna i bakgrunden. Väldigt high tech. Så. Om vi tittar på det. Har vi redan gjort någonting liknande här? Den här kontrollerar, den skickar OSC-out-meddelanden. Så vi kan kopiera allt det här. Och så till en null. Hej egenpräktig! Till en null. Ni ser ju inte kanske överhuvudtaget nu. Jag tar det in den här igen. Här går den. Upp. Här går den. Vi ska kolla. Om vi tänker oss att vi ska använda den här knappen. Vilken är det? Det är B29. Då tar vi B29 här. När jag trycker på den så händer det sådär. Det är bra. Det är ett bra tecken. Sen har vi en math. Vad är den då? Den lägger till 10 på numret. Vi ska se vad som händer då. Den får värde 10 istället för värde 0. Här är vi bara noll. Så. Och den nullen drar och aktiverar en konstant. Det är det här, jag är inte så jävla bra på touch designer. Jag önskar vara bättre. Vad vi vill göra här är att den knappen ska vara en trigger. Trigger. Jag måste kolla om det finns en trigger som något så enkelt. Det triggar en puls. Om vi plockar ett OSC out istället. Det här är det sista vi behöver. Vi behöver en OSC. Shit. Vi behöver en OSC out. Vi skickar över Open Sound Control över nätverket. Det här OSC outen ska... Vi gör så här. Vi kopierar den här bara. Ta bort den där. Nej. Disconnect. OSC out 4, okej. Okay. Den skickar meddelanden till den här adressen. Det är fine. Vad jag tror är att det är ett
Och vi skickar två meddelanden. Vi skickar 0 eller 10 som vi gör nu. Nu skickar vi 0. Eller så skickar vi 10. Vi kan också skicka 10. Om vi då säger att om vi då tittar på andra datorn och så går vi in i säg vi kommer behöva gå in i blueprints. Jag tror vi behöver gå in i game mode 1. Här har vi gjort en del. Just det, det är den här som kolla vad den gör. Jag har ingen aning om vad det gör, vad det här är längre. Den gör något. Kolla. Den håller på med något här alltså. Hej. Okej. Det här i alla fall är att den tar ett text on chat message. Så kan den skriva ut det meddelandet. Det är bra. Det är gynnsamt för mig. Och den gör att en play world camera shake är vad den egentligen ska göra. Men det gör den aldrig av... Jag försökte sätta upp det där förut. Men vad den egentligen gör är att den gör call dispatch new message. Den gör okay, on chat message twitch actor. Så, gör den så här. Hallå? Hallå! Tjena! Läget? Det är live. Jodå. Jodå, så är det. Så är det så du sett. Jag försöker förstå vad jag har gjort här. On chatlog entry struct. Create chatlog struct array. Target is blueprint target self. Ah, vänta. Okej. Okay. Jag har gjort allting i funktioner. Men då fattar vi. Okej. Okay. Det var bra. Hur är det med dig då? Det är bra. Tack. Hur är det med dig? Hur är det med er? Vad händer? Jämna plågor. Jämna plågor. Jag sitter och dolar lite här med grejer. Det var inte dock det här jag skulle röra i. Egentligen. Jag sitter och försöker... Vänta, jag kan ju för sig dela min skärm till dig. Hur intressant nu än det här är. Men jag känner bättre, jag vet inte, bättre att streama än att inte streama. Om man ändå måste sitta med sånt där. Det kanske är någon som är intresserad av resan till våra kaos-streams. Verkligen. Om någon vill veta hur gör man riktigt skaffade streams så kan man följa jobbet här. Jag vet inte varför någon någonsin skulle vilja göra det, men vem vet? Stranger things have happened, tror jag, kanske. Så är det sant. Det var inte alls det blueprintet jag ville öppna. Vi ska kolla här. Det här blueprintet ska vi öppna. Open for blueprint editor. Ja, nej men berätta mer. Vad gör du för något? Just nu så håller jag på med en skaparstream här hemma kan man säga. Jag håller på och bygger ett sovrumsrave. Ja, hur funkar det då? Man tar egentligen alla sina diskolasrar och alla rökmaskiner då. Och allt man har. Och så trycker man in det i sitt sovrum. Och så försöker man få det hela att funka. Synkroniserat den. Med just bord och allting. Nice. Det är spännande. Nice. Ja. Vi får se. Ja. Du kan ju använda sen Unreal till att... Du kan använda Twitch-chatten till att trigga dem. Du hade kunnat göra så här, så hade du inte behövt bygga någonting live. Men alltså, du skulle ju kunna bygga DMX. Du förstår vad jag menar så här. Det är ju det de gör i stora sådana här scener. Då har de ju green screen eller LED-wall som körs i Unreal Engine live. Så trackar de kameran så att de spelar upp bakgrunden. Alltså när du vrider kameran så kommer bakgrunden flytta med kameran. Mm. Så de trackar liksom vart du befinner dig i 3D-världen och sen i riktiga världen så ser det ut så. Eller jag menar när du filmar det ser det ut så. Men då har de ju också stora DMX-ställningar. Så de läser in, eller DMX läser in vilket ljus
som spelet upplever att det borde vara och vart ifrån det kommer. Så att det automatiskt kontrollerar robotar som riktar strålkastarna och ställer in ljuset i den så att säga i greenscreen-rummet också. Det är asballt. Det låter som det. Det låter som en level ytterligare till att... Ja, det är ett par jävla levels på andra sidan. Mm. Bortom oss. Så jag är inte där än riktigt med mitt sovrumsrejv. Nej, vad händer mer? Jag jobbar på inom hemtjänsten och lär mig vad som sker där. Förhoppningsvis så kanske det blir någon... Ja. Att det händer någonting i livet. Ja. Försvann jag nu? Nej. Mm. Du är här. Ja, men du vet, efter fem år med arbetsförmedlingen så, och inte har fått några riktiga egentligen resultat. Så har man ju tröttnat lite grann på att lägga ner ett stort engagemang i någonting som inte ger något. Så känns det lite mer givande då kanske. Nej. Göra någonting som ger någonting åt någon. Mm. Ja, nej, men verkligen. Konstigt vore det väl annars, får man ju ändå säga. Mm. Mm. Det låter som hela mitt politiska arbete. Ja, alltså det där det låter som livet. Alltså. Life, bra. Jag vet. Ja, nej, men det är därför jag tar en paus här nu och bygger sovrumsrejv och torkar folk i rumpan istället ett tag för att få lite mening i tillvaron. Ja, nej, men det är fan, man ska bara hålla på med meningslösa saker som man älskar att göra. Det är det enda som är värt någonting. Ja, nej, men vi pratade lite förut, men vill du prata om det? Det är ganska frustrerande. Ja, alltså du kan ta det lite rent generellt allmänt utan att men att vården väldigt ofta släpper på fria öppna fulla spjällen med opiater och benzodiazepin och ganska stygga mediciner, alltså väldigt stygga mediciner som och släpper dem på. Och det har jag sett ganska många gånger, känns det som nu att de har gjort det på ett ganska oansvarsfullt sätt som tar kål på folk. Ja. På otrevliga sätt. På väldigt otrevliga sätt. Alltså där man inte borde kunna skylla på någon. Att det är någon humanitär åter eller någonting schysst. Det är inte... Man ska fan slippa och bli... smygtrippad av staten. Ja, alltså mängden är det som jag tycker också är så sjukt. Alltså, alltså jag kan förstå så här, tanken i palliativ vård, men det är inte alltid bara palliativ vård, utan smärtstillning överlag. Liksom. Det är ändå folk som man borde kunna rädda. Men specifikt inom palliativ vård, om man bara tar det, är ju att det är ju skitjobbigt för folk som inte får vara med sina alltså, de där sista orden som någon döende säger till en är ganska viktiga. Och... Det är de sista sätten som man beter sig på eller kanske som också blir kvar i medvetandet hos de efterlevande. Som, ja, verkligen. Och är man tillräckligt sänkt och neddragad eller kanske föreställer sig någonting. Situationen är helt annorlunda, så kan man ge helt fel intryck också. Ja, det kan få jävligt tråkigt slut. Ja, men exakt, jag menar, problemet är ju så här, det spelar ingen roll. Till slut, så här är det ju, om jag var i den situationen att jag hade någon släkting som var på väg att dö och jag visste att de hade tagit opiater, så skulle jag bara, det spelar ingen roll vad de säger. Nej. Förstår du vad jag menar? Jag är ingen... Nej, men... Jag skulle vara orolig för att de inte har någon som helst sinnesnärvaro kvar. I och med att vad jag vet, liksom. Ja. Ja, nu har ju... Jag upplevde ju det med min förra sambo där med. Hon var ju inne i palliativ vård. Och det har jag varit i. Så såg jag när de pumpade upp och satte, trappade upp mängder med opiater och benzodiazepiner. Fort och utan något direkt underlag. Och hennes omdöme, det blev ju satt ur spel nästan ögonblickligen. Hon återfick, som tur var, slump. Det var ju slump, va, som gjorde att
att hon återfick kontrollen tillfälligt en stund sedan. Men då hade de satt in och trappat upp mediciner från 1 mars tror jag det var 2015 till 13 maj. Då satte de ut allt samtidigt. Först trappade de upp allt och sen så satte de ut allting samtidigt. Så det var en sån här avtändning som hette duga. Ordentligt. Men då vaknade hon till och trodde att det hade gått någon dag eller en vecka. Så. Man hade inget minne alls av tiden som hade varit däremellan. Fullkomlig minneslucka av allt. Det är så jävla sjukt. Det där är ju då palliativ vård. Att gå igenom avvänjning. Ja. Alltså allting blir bara flummigt. Ja, jag vet, men hon fick dem tidigare va? Också. Alltså innan man visste att det var terminal. Hon hade ju ingen smärtlindring alls fram tills den dagen som hon kom in till vården och till den palliativa läkaren och sa att hon behövde hjälp med att lösa en förstoppning. Hon har gått igenom cellgiftsbehandling och inte käkat någonting på en och en halv månad i princip som var. När han väl började käka så yttrade det sig nästan direkt i en förstoppning. Och den behövde hon hjälp att lösa. Och då tittade den här palliativa läkaren på henne. Jag var ju med vid det tillfället, det besöket. På 3 meters avstånd. Och sa hon att nej, men du vet, det är ingenting vi kan göra riktigt åt den där förstoppningen. För det är tumörerna som gör den. Orsakar att du får förstoppning. Så att, nej, det är nog bara att vänja dig. Okej. Och menar på att det skulle ha tryckt på någon tumör. Hur hon kan ha vetat det är en gåta för att hon hade ingen röntgensyn och hade liksom inget underlag till det. Och det stämde dessutom inte skulle visa sig sen. Nej. Men hon satte ju in då oxynorm vid behov nästan. Som jag kunde ta då. Vilket hon också började göra. Men det var ju inte officiellt som läkaren satte in dem. Och är det en sak som opiater till exempel är värdelösa mot så är det förstoppningssmärtor eller tarmsmärtor överhuvudtaget. De är inte bra mot dem. Det finns andra. Ketamin bland annat ska det funka mycket, mycket bättre. Opiater däremot, de är ju förstoppande i sig själva. Så att hon la ju grunden till ett oerhört lidande. Tack vare det. Och det är inte alltid som smärtlindring är liksom så som de förmedlar att det liksom det kan bli riktigt illa också. Om man och det värsta är att vården känner ju till de här exakt det till de tillstånd som sen Jenny fick gå igenom där hon faktiskt fick gravidmage tack vare den här förstoppningen och folk hon såg ut som att de var i 9:e månaden. Bildas fekalom och så där, hon blåser upp. Och folk gick omkring och gratulerade henne till att tillökningen som snart skulle bli när det i själva verket rörde sig. Men, ja. Ja, det var smärtsamt att se också sig själv. Då. Men det, när läkarvården eller när vården sätter in mediciner utan att ha gjort sitt förarbete, sitt grundarbete och vet vad det är de botar för någonting eller vad det är de lindrar för något och också följer upp sen sitt arbete som smärtlindringen och ser så att den får förväntad och önskad effekt. Om de inte gör de stegen utan bara är opiatautomater som spottar ur sig då är vi farligt. Alltså där pumpar vi ut mängder ut i samhället. Ja, men du visade ju bara bilden på allt som liksom var kvar, som sagt, om du sa. Du hade ju kunnat öppna ett apotek. Du hade ju liksom heroin för säkert 10 000-tals kronor. Sök på mitt namn och han anmäler vården, tror jag det, så hittar du den bilden på Hallands Nyheter i den artikeln. Jag laddade upp det. Jag tror det var opiater för närmare över 300 000 som man hade kunnat. Om jag hade sålt dem på svarta marknaden. Men jag gick till polisstation med dem och en resväska och sa att jag vill anmäla mig själv för innehav eller vården för vållande till annans död. Och ja, de tog ju inte emot en anmälan riktigt. Men det var en plan. Här ja. Det är så farliga mediciner, de här fentanylplåstrarna, det är ju liksom en litet hörn på de här pyttesmå plastbitarna som
som är tillräckligt för att få folk att trilla över till andra sidan. Om de används på fel sätt. Och det gör de. Och de skördar liv. Så jävla de skördar sjukt. Mängder med liv. Man undrar också hur många gånger det här liksom anmäls. Alltså det är så jävla... Och jag menar, jag kan ju förstå. Alltså jag tror alla kan förstå så här. Ja, men läkare, vad fan... Du ska ha x antal patienter. Ja, men vad fan, det är väl bara morfin. Det är palliativvård, det är morfin. Det är bara att slänga ut det. Men det som blir så jävla sjukt är när det finns innan och det verkar vara så här oklart. Så snabbt du hamnar på palliativvård är det... Så här, målet är att du ska dö på morfinöverdos. Att hamna i palliativ vård är ju liksom din dödsdom. För alla vet ju att du ska dö. Livets slutskede. Ja, ja, absolut. Ja. Men jag menar, du, så här, så är du satt på palliativ vård, kommer du dö oavsett om du skulle ha dött eller inte? Lite så skulle man kunna uttrycka det. Alltså, att man gör så här. De gångerna som någon skrivs ut och överlever den palliativa vården, det blir misstagen. Därför att det förväntas att man ska dö. Så att 100% dör man inte i den palliativa vården, så är det ju någon som har begått ett misstag. Mm. Så att det finns inga dödsfall som kommer utredas. Eller barnvård. Den här läkaren som Jenny hade, vi ska få se vilken dom hon hade. Jag har laddat ner den från Håsan. Hon har ju inte alltid varit palliativ läkare, utan hon har ju varit onkolog och försökt rädda folk en gång i tiden också. Eller, ja, det är ju tveksamt. Men man ser domen. Vi ska ta fram den här. Och utlåtarna. Jag ska det här också. Cancerpatienter bör enligt den samlade expertisen få morfin i de doser som behövs för att lindra smärtan. Dock hjälper inte morfin mot all smärta, så ibland får man använda andra läkemedel eller metoder. Dessa patienter blir i princip inte narkomaner. Vad menar du? Även om det finns... Vad fan snackar de? I princip inte. Inte av princip, utan i princip. Man blir i princip inte narkoman om man får knarket av av en läkare. Det är ju vad han säger. Vadå inte i princip? För lyssna på andra menar. Dessa patienter blir i princip inte narkomaner, även om det kan finnas ett beroende som gör att man inte bör avsluta medicering abrupt. Alltså, vad menar du med narkoman? Nej. Du är alltså så beroende av heroin att du inte kan... Du riskerar att dö av chocken av att sluta ta medicineringen. Du känner inte att inte det är lite... Där är definieringen mellan knark och knark. Liksom. De kan gå över till att ge metadon till de här patienterna när de har gått för långt sen. Och så ställer de på metadondos. Det var vad de gjorde på Jenny vid ett tillfälle. Efter 10 veckor. 10 veckors kämpande och slitande om att de skulle få någonting som stod inskrivet i vårdhandboken, att de skulle ge alla patienter som ställdes på sådana här höga doser opiater. Alltså det här som är så jävla sjukt. Så man känner ju till det, att det finns att opiater har hämmande effekt på tarmarnas rörelse, de stannar av, och det är därför man får förstoppningen. Och då finns det en spruta som heter Relistor, som är en opioid antagonist. Alltså den motverkar biverkningarna av opiaten med just hämmade tarmrörelser och så. Man kan behålla smärtlindring och få normala tarmrörelser. Alltså inte de förstoppning. Och det står i terapihandboken att det är någonting som läkaren ska ordinera vid höga doser av opiatlindring. Men då har vi också ett gäng som ger andra råd. Och det var råd som jag hittade, att de tar att Relistor är väldigt dyrt, så man ska vara ganska sparsam med att ordinera av den anledningen. Men alltså det finns liksom ingen som mår bra av att se ut som en anorektiker som i 9:e månaden och var så tunn och i själva verket svälta till döds under 6 månaders tid. Man gör inte så med folk. Det är inte värdigt. Det är inte okej. De som har smärtor och sånt, de ska naturligtvis få all den smärtlindring, och det ska inte förekomma något lidande. Men opiater är ett bra verktyg mot mycket. Men man använder det inte rätt, och då stryker folk med på helt felaktiga sätt.
Men jag älskar det här, alltså, jag tror att alla inom vården tycker att smärta ska behandlas. Smärtfrihet är ett viktigt mål när det gäller cancer, långvarig kronisk smärta och i samband med olika ingrepp och procedurer. Tidigare var vi rädda för att patienter skulle bli narkomaner, men nu vet vi att det inte finns något direkt sånt samband. Alltså, jag vet inte riktigt. Jag vet inte riktigt. Jag måste säga att jag vet inte riktigt hur han menar att det inte finns ett sånt samband. Det sambandet är ju väldigt tydligt om man tittar på hur det ser ut i USA till exempel. Där många patienter går över till att köpa olagliga substanser. Där du kan gå direkt ifrån läkemedel till... Alltså... Och just eftersom du börjar köpa det svart istället. Det kan du göra här i Sverige också. Frågan är bara om de inte vet om att man kan göra så. Jag menar, även om du överlever. Jag förstår att man kan tänka så här, som en cynisk jävla läkare. Att det är klart man inte kan bli knarkare i palliativ vård. De dör ju. Förstår du vad jag menar? Ja, jo. Ja. Det spelar ingen roll. Det är så de tänker. Men jag menar, här, vad han pratar om här är ju cancer. Långvarig kronisk smärta. I båda de fallen kan du överleva. Alltså, och jag menar, att säga att man inte skulle kunna... Att man inte skulle kunna bli eller är eller kan vara i ett beroendetillstånd eller narkoman, vad nu i det här fallet det betyder. Men vilket måste betyda att du är i ett beroendetillstånd som är fysiskt betingat. Det vill säga att sluta med drogen skulle vara farligt för dig och kan vara direkt livsfarligt att försöka med på egen hand. Eller omöjligt. Vilket är exakt vad de här... Jag förstår inte. Jag förstår inte varför man säger så här. Vadå ingen risk för att du blir narkoman? What? Vänta här nu. Vad är det? Man vill känna vid den risken. Man kan inte ta den diskussionen. Eller, för man har liksom inga... Jo, du blir torsk på... Det är väl alltså, dokumenterat att de allra flesta som... Det är jättemånga heroinister och sånt som just börjar sitt missbruk efter en vårdperiod. Efter att de har fått det utskrivet och varit inne i vården, så tror fan att man kan bli... Ja, men exakt. Jag förstår inte var de får sin data ifrån, därför att den data som finns, och jag skulle tro att den mesta finns i USA, där man verkligen... Jag förstår inte. Jag förstår inte överhuvudtaget hur man kan säga något sånt här. Du får ju vara förvånansvärt blind. Så man får hitta på. Ja, alltså det enda möjligheten är väl att du definierar bort det. Man kan inte se något samband, därför att de slutar ju gå på opiaterna när vi säger att de inte får några. Och sen skiter väl vi i vad om de börjar gå på heroin eller köper det off-shelf liksom. Det är inte... De har ju slutat. Officiellt är de ju inte beroende längre. I våra records, i deras patientbeskrivning så är det. Och sen om det senare kommer fram att de kommer in igen och de har något beroende, då är det ju någonting annat. Eller jag vet inte, jag förstår ingenting. Det är ett extremt märkligt uttalande. Det här är ju verkligen att vara på läkemedels... För det är det som jag måste säga när jag ser den här bilden liksom. Förstå hur mycket skattepengar har gått till det här. Förstå hur mycket pengar de här jävla bolagen som gör liksom doktorsknark tjänar. Det här är en ofantlig mängd pengar, skattepengar, om vi säger så. Det är också en ofantlig mängd opiater som är så, alltså en hel del av det där var ju fentanyl, och fentanyl, det är så pass, det är en av de drogerna som inte ens Darknet vill beblanda sig med på många sidor. Alltså de stänger ju shopparna helt för den typen av, de tycker att bara, nej, det där är ju dödsgift. Ja, och då har du sett den här bilden, det är så jävla sjukt. Vilken då? Den jag har visat nu i min skärm. Är det en stream som inte är till oss? Va? Jaha, jag har ingen stream. Nu ser jag den på streamen. Jaha, nu har jag den där också. Förlåt. Ja, men det... Känner du att man ska ha den här mängden opiater hemma? Det beror på vad man har syftet. Som sagt, som Micke säger, ska du ha en Darknet-shop så är det väl en fördel om du har ett sådär. Ja. Det här är typ jag och min Darknet shop setup, Darknet starter kit. Men jag menar, det är ju befängt, det är så för en person. Det är sjukt. Det är sjukt. Varför? Det är sjukt. Det var sjukt. Jo, det är sjukt. Det var sjukt. Det gick ju inte att göra slut på såna mängder, inte utan att stryka med så att säga. Nej, det blev det de värsta. Jag menar, alltså, när de
När jag såg de tillstånden som Jenny försatte sig med den ordinationen, oxycodon 10 mg en gång i timmen till smärtfrihet uppnås. Det är en medicin som bara får ges var sjätte timme eller efter läkares ordination var fjärde timme. Men en gång i timmen till smärtfrihet uppnås, och så ordinerar man det mot smärtor som opiater inte biter speciellt bra mot. Och det fick ju exakt den effekten att hon hamnade i ett överdoseringstillstånd gång på gång. Mm. Och samtidigt så fick hon problem med sömnen och kunde inte sova, för att man sover skitdåligt också när man överdoserar på de här medlen. Det finns en liksom... Till en början så hjälper hon ganska bra till att bidra till att folk somnar. Men överdoserar man så ligger folk snarare och noddar och har myrkrypningar i benen och mår dåligt. Bara. Mm. Får liksom ingen sömn eller? Och då, det fanns ju inte, vården kom aldrig på liksom det riktigt att vi måste sänka dosen för att få bättre effekt och bättre smärtlindrande effekt och så, att de har gett för höga mängder. Nej, de kom inte på det. Flashback-kidsen däremot, när man läste där vad de skrev, så visste ju de om, det var ett välkänt tillstånd. Mm. Som de beskrev och liksom... Jenny försatte sig. Men det är ju läkare. Det är ju överläkare. De ska ju liksom veta om de här nivåerna. Inte typ, nej, det är omöjligt. Hon kan inte bli beroende. Det är omöjligt. Det går inte. Beroende blir man ju av knark. Omöjligt. Ja. Det blir man ju inte av läkemedel. Det är sen gammalt. Jag vet ditt motstånd till Facebook och sådär, så att du får, jag skickar en bild till Otto så får han vidarebefordra den, för att jag har inte Discord på datorn just nu. Ska vi se, den kommer. Ja. Där. Det är den läkaren och vad hon blev dömd för och som fanns ändå. Det är också ganska anmärkningsvärt, ska jag säga. Men ja, absolut. Till exempel cannabis. Det anses ju vara dödsdrog i sammanhanget, som vården visar ett jättestort motstånd. Jag har inte så insatt exakt i hela den kampen. Men alla gånger att cannabis har alltså det finns ju en absolut utrymme att kunna använda den långt innan man sätter in de här drogen. Ja, det är ju ofta två helt olika smärtbilder. Ja, också. Och, ja, det är konstigt. De beskrev det för mig, för att jag ifrågasatte ju läkarna här. Liksom, hur kommer det så att ni bara liksom kör på så? Det verkligen öppnas spjäll bara här. Bara kasta på opiater. Och då sa han att förr i tiden, för ett tag sedan, så var det att man var rädd för att skapa missbrukare. Och man trodde att, och då var man väldigt restriktiv med det. Och då såg man istället att folk led för att de inte fick några mediciner eller någon smärtlindring. Så att det var antingen av eller på som gällde. Det fanns ingen ambition att liksom individanpassa smärtlindringen eller köra någon form av smärtanalys och kolla vad är det för typ, vart sitter smärtan, hur yttrar den sig. Inget sånt. Och använder man sådana här verktyg och inte tar med i beräkningen att de kan göra skada också, att folk faktiskt kan må sämre av dem, ja, då är man farligt ute. Men samtidigt har man så besparingskrav och alltså krav på att effektivisera i vården. Och det hela tiden förväntas vara ett flöde av patienter där man inte ska stanna upp speciellt länge på. Det går liksom inte att om inte patienter trillar av med tillräckligt jämn takt så når man inte några effektiviseringsmål, det kan jag säga.
Nej. Och så det finns ju krafter också som pushar för att ja. Jag tror inte folk är riktigt medvetna om vilket utsatt läge man kan hamna i vården. Där det verkligen inte finns någon typ av kanal som man skulle kunna göra sin röst hörd igenom. Och till exempel avbryta en pågående felaktig behandling eller pågående. Man bara kan anmäla vårdskador efter att de har blivit begångna, alltså inte under pågående behandling. Så länge det pågår nu, så är det ju inte ett definitivt fel benen på. Eller så var det då i alla fall. Så det finns ingenstans man kan... Som patient kan man bli helt i klona på en palliativ läkare. Eller enhet. Om alla söker till akuten för nackskott så får man effektivitet 100, exakt. Mm. Otto, fick du den bilden? Skickar du den vidare till Kingland sen? Ja, absolut. Oj, där ser jag. Yes. Det är alltså en... Wow. Det här är en dom eller en utlåtande från Håsan som gjordes till följd av långt tidigare då, 2002. Men vad som framgår är... Den vill inte skicka den, jag förstår inte. Aha. Jag ser om du kan titta på den där kringen. Se om jag kan skicka den direkt till kringen. Vänta, det är så jävla fel. På Messenger. Vänta, jag har den nu. Eller jaha, okej, okay, whatever. Nej, jag kan inte. Vad kunde du inte? Eftersom mindre än hälften av riksdagens ledamöter har röstat nej, har kammaren godkänt förslaget att utse Stefan Löfven till statsminister. Jag hatar alla pilok. Jag hatar honom. Jag ska ta på honom, och det är det sista jag gör i livet. Ingenting kan stoppa mig. Ingenting. Släpp in mig! Öppna porten kvick! Hjälp! PTV. Oberoende. Piratistisk media, skapad och finansierad av tittarna. Ja, det var inte rätt knapp. Jag trycker på alla knappar rätt knapp. Och bara hoppas. Det här är inte. Jag kanske lyckas skicka den via ett annat. Jag är så förvirrad. Vad fan, hur funkar det här? Teknik. Get message address. Convert to string. Get message as float at index. Jag tror fan jag kommer lyckas skicka den här på till Discorden. Jag tror jag kommer lyckas. Känner du det? Create message on message receive. Nu, där. Varsågod. Nu fick du den på Discorden. Jag gjorde det. Och här har vi den messaget.
Jaha. Okej. Okay. Jag bara fick ner från Lexbase om den läkaren. Från hennes tid som onkolog. Behandlande läkare. När hon... det man kan utläsa det är inte... Det blir ingen bra grej om man gör en sån miss. Jag tycker inte man ska få lov att göra en sån miss. Så... lider av sarkom och lades den 9 januari 2002 in på onkologiska kliniken för sjukhus för cystat. Då inför behandling skulle ordinera honom cytostika utgivning från vad som anget på cytostatikkortet för den föregående cytostatikkuren. Den tidiga ordinationen var medlet inte tydlig vad gäller läkemedlet och specid. Missförstod ordination ordinerade ett specid 330 milligram tre gånger dagligen i tre dygn istället för så 110 milligram tre gånger dagligen i tre dygn. Det är alltså cellgifter vi snackar om. Det är sånt som tar död på celler. Som ska ta död på celler och som är så som ämnar att ta död på snabbväxande celler ofta. Och cancerceller är ju ofta snabbväxande, så det är därför som hår och sånt ofta stryker med då ett par veckor senare. Men man mår alltså inte bra av normaldos cellgifter. Mm. Och tredubbel. Nej, det gör man inte. Alltså det arbetssituationen var uppenbarligen mycket ansträngd och det kan utgå från hennes beskrivning av denna ifrågasätt som bemanningen på kliniken är tillräcklig för att kraven på en god patientsäkerhet ska kunna tillgodoses. Den höga arbetsbelastningen medför dock inte att det fel gjort sig skyldig till kan betraktas som ursäktligt. Hon bör åläggas disciplin för följd som med hänsyn till omständigheterna kan stanna vid en erinran. Då tycker jag fortfarande att alltså då bör man se, har man någonsin sett effekterna av vad normaldoser med cellgifter gör med en människa? Så nej. Och på en behandlande... Som... Ja. Det här låter lite som det här med att man råkade före batongen i röven på någon, eller när man inte kunde bli dömd för man riskerar att bli av med jobbet och lite sånt där. Det här är, ja. Jag hade köpt den ursäkten om det hade varit en akutmottagning eller någonting, att det är stressigt, ja, att det kommer liksom in ett... Men det här är ju en läkare som alltså, måste vara expert på det här. Alltså om du är cancerläkare, liksom... du kan ju inte vara så här, du måste väl ha koll på att det kan ju inte låta rätt. Och det finns ingen sån panik att liksom man måste ge någon cytostatika nu, för att om någon minut senare så blir det liksom för sent och går inte, utan hon har tid att faktiskt undersöka om den här ordinationen som hon medger att hon tyckte såg konstigt ut från början. Ifall den verkligen stämmer eller inte innan hon trycker i det. För att det är jävligt svårt att pressa ut, alltså återkalla injicerade cellgifter. Det gör man ju inte heller. Då har tåget gått liksom. Och ja... Jag kan ju förstå hur en sån läkare sen hamnar. Alltså, det borde inte vara så att läkare som jobbar inom palliativ vård skulle ha bara sämre eller på något sätt. Men alltså, har man inte någonstans tappat hoppet om att... Nej, det vill man verkligen jobba på ett sånt ställe? Alltså... Vad hemskt du är. Ja, men man men någonstans människor som ja, de har ju, de kommer inte kunna bota någon. Så att om man nu har pluggat så länge till läkare och så tar man liksom den enda avdelningen inom vården där du kommer inte bota någon. Det vet du liksom. Samtliga dina patienter kommer dö. Och kommer de inte dö så har du misslyckats, för att du har tagit emot och skrivit in dem på en avdelning där de av någon anledning har lyckats överleva. Det är väl inte de som skriver som jobbar där som skriver in dig? Nej, men både och. Alltså, det görs ju i samråd. När de, alltså med patienten och så vidare. Och man gör en bedömning av förutsättningarna. Så kan du sitta här och säga att palliativa läkare har ihjäl personer för de inte vill erkänna sina fel, eller? Ja, det gör de. Nej. Det skulle jag nog aldrig säga. Jag skulle inte säga att det inte finns läkare som
som hellre ser till så att de har ihjäl sina patienter. Jag menar, det finns ju ganska bra exempel på det. Alltså, men de åker ju dit till mat, till slut. De som gör det någonstans man... De här dödens änglar som man har upptäckt. Läkare som går runt och liksom har ihjäl sina patienter med flit. De kommer ju ha ett ganska bra ställe att vara på om de nu är inom palliativ vård. De kommer ju flyga under radarn ganska bra. Inga patienter förväntas överleva den vården. Och är du väl inskriven där så finns det ingen nödstoppsknapp. Alltså du kan inte påvisa något fel behandling. Och det var ju det som skedde under 6 månaders tid, där sista tiden. Att man stod och skrek. Och på olika sätt försökte få dem att stoppa det vansinnet som de höll på med. Och där det fanns en palliativ läkare som var tidigare onkolog, som inte ens brydde sig om att titta på några röntgenbilder eller ha något underlag alls. För att annat än kunna säga att det där är tumörerna, det har vi sett tidigare. Det kommer bara bli värre. Så det är lika bra att det bänner. Vi kommer öka den här dosen. Sen går det ut för. Sen går det jättefort. Verkligen den upptrappningen och så, det fanns liksom inte någon kontroll över det. Jag kan inte säga alls hur vanligt det är eller hur ovanligt det är. Men det är en upplevelse från vården som jag var med om med Jenny, att det gick inte att stoppa. Det fanns tillfällen när hon ringde på knappen och låg på avdelningen och behövde hjälp att gå på toa. Och en sköterska kom in när det var nattpersonal. Och om de var så underbemannade på avdelningen att det var jobbigt att liksom hjälpa en patient att gå på toa. Och istället för det erbjöd liksom att trycka i en spruta opiater. Opiater är fan najsigare än toa alltså. Det vet man. Ja, men de är ju inte riktigt det alltid alla gånger. Men jag förstår. Det, klart man vill ha lite knark. Det är ganska jobbigt läge man hamnar i där. Man försöker få sköterskan till att du tänker väl hjälpa henne på toa? Eller ska du bara ge henne en spruta när hon ringer för att få hjälp med att gå på toa? Om man får den. Det finns vakter, de kan eskortera ut dig. Mm. Om du vill bråka. Va? Du hamnar bara i palliativ vård om du är döende. Ja, det är ju i alla fall idén. Ja. Ja, ja. Om man säger så. Men det är ju inte så här, grejen är ju den att förutsätta att, man kan väl förutsätta att det är inte omöjligt att få, alltså folk överlever helt sjuka grejer, men fine, du är döende, du hamnar i palliativ vård och sen blir du fulltryckt med opiater, så att jag menar lite som du berättar, inte så att du sover utan så att du får panikattacker och liksom och du dör mycket snabbare. Och du får inte säga hej då till dina familjemedlemmar. Och jag menar, i värsta fall när det handlar om en blandning av, säg, cancer och en, liksom... Du vet, i många fall är det en ganska utdragen palliativ vård som liksom, du glider över in i palliativ vård. Med ett fortsatt ökande bara av att försöka mildra någon form av smärta där doktorerna är ganska resignerade inför dina behov, därför du ska ändå dö. Liksom. Om man sen avstår från att använda de hjälpmediciner som finns, som till exempel att förhindra att en förstoppning uppstår av de här opiaterna, så kommer i princip samtliga patienter få förstoppning också. Och det är i sin tur smärtor som opiaterna inte biter på, för tarmsmärtor. Och om man inte informerar om det eller tar hänsyn till det, så kommer patienten själv vilja ha mer opiater för att hamna i ett avdäckat tillstånd. Det blir en upptrappningssteg också som nu ska jag se om jag kan hitta den här. Jag har den nog här med. Fortfarande kvar när relistorn faktiskt i kylen som till slut lyckades jobbas fram efter 10 veckor. Men då hjälper inte det så mycket när man får den. Det bildas fekalom, det är typ som förstelnat bajs i tarmen. Man måste opereras ut, men det kan man inte för då. Det är inte nice. Det är inte nice någonstans. Ska jag säga. Det är inte nice bajs. Let people do the bajs, liksom.
Ja, men det är alltså den här, alltså man kan väl säga den här vården i livets slutskede eller palliativ vård, alltså få palliativ, alltså komma in i palliativ vård är en dödsdom. Vilket kan vara lite problematiskt i sig själv. Det kan man ju diskutera. Ja, men förutsätt att alla läkare, att du går in i palliativ vård under förutsättningen att du verkligen är döende och det finns ingenting som kan rädda dig överhuvudtaget. Men den tiden är ju så jävla viktig. Som vi pratade lite om, Polosan, du var inne på det. Men istället för, ge psilocybin, om man vet liksom, och i många fall, så här, du kan ha flera månader kvar att leva. Alltså i fallen, du vet, cancer till exempel. Vi vet att du kommer dö. Men du kan dö om en månad och du kan dö om ett år. Det kan faktiskt, även under den tiden, tror du eller ej, så finns det faktiskt ganska gott om tillfällen som man kan fortfarande ha kvalitet i. Ja. Om förutsättningarna ges. Det måste ju vara livskvalitet och valfrihet, inte smärtlindring till vilket pris som helst. Specifikt inte om priset gör att, att dina nära och kära inte kan kommunicera mer ordentligt. Att alla liksom är oroliga för dig och att du själv inte liksom att du själv inte överhuvudtaget, jag menar då kan man ju, som du pratade lite om tidigare, då är det mycket bättre med aktiv dödshjälp. Fan, döda mig istället. Jesus Christ. Absolut. Jag vill inte ligga här och vara hög som en jävla kaja i 6 månader medan min familj är skitorolig för mig och jag inte kan säga något vettigt till dem. Och vad jag nu än säger för ovettigheter kommer de gå omkring och ta med sig resten av sina liv. Alltså det är så obscent. Det är ju jätteviktig tid. Naturligtvis. Vad ska jag säga? Jag ska ladda ner en bild och skicka till det till också. Men mycket blir problematiskt med tanke på hur man skär ner på antalet vårdplatser. Hur exakt beräknat allting är. På antalet tillgängliga vårdplatser. Det är ju en problematik i sig självt också. Jop. Vi ska... Ja. Hitta någonting sparat så. Sparade inlägg. Där. Där har vi sparat. Kom du åt din messenger nu eller? Kringland. Hallå? Inte. Jag är här. Jag vet inte, Kringland. Hallå? Jag sitter och tänker. Ja, men svara honom. Ja, förlåt. Jag sitter ju helt lost i det. Jag bara, fan, den. Jag försöker räkna ut matten nu. Ja, förlåt. Jag kommer inte åt min messenger, nej. Okej. Okay. Det är lugnt. Ja, där. Handler. Ja. Sån jävla tvåstegsraket just nu. Jag skickar inlägg till mig själv på Messenger, söker upp till telefonen och skickar till dig på Discord telefon. Vilka komplicerade grejer jag håller på med här. Varför det? Print. Right. Wow.
Wow, vadå? Kände att det blev ljus nu? Ha? Där. Han har begripit. Man måste logga in för att se någonting nu överhuvudtaget. Tack Facebook. På Messenger. Ja, i Messenger på telefonen. Ja, det. Ja, jag var inloggad. Jag kan skicka den till Discord. Jag får lite olika länkar nu. Är det sådana kampanjer och krigsföring eller ja, försök till hjälp och påtryckningar som man fick ägna sig åt sista tiden. Och, hennes liv. Mm. Det ska man inte behöva. Nej. Det borde man inte behövt. Ja, man det borde inte ha så ont om resurser att man försöker behöver trixa med läkarexpeditioner och sånt att trycka in folk där och så vidare. Då har man liksom då har man misslyckats någonstans på vägen. Utan tvekan. Någon gång vore det kul bara, eller kul, inte kul. Om man skulle göra något större när vi gör någon grej. Alltså typ ta både, när man försöker samla lite cannabis. Alltså ha ett opiatavsnitt och bara prata. Och gräva lite. Jag menar, det ligger ju både nära cannabis i fokus, knarktuellt och massa frågor liksom. Och jag tror det finns ganska många som har olika erfarenheter. Men kanske du vet, Otto, du har ju kontakterna med brukarföreningen. Jag sitter i styrelsen, så ja, jo. Ja, minst sagt. Och kanske, jag menar, prata om den delen av det hela och släppa, och inte kanske prata cannabis alls, men bara upplevelser och med lite fokus på den svenska vården. Men cancer är tillräckligt hemskt många gånger. Och jobbigt och smärtsamt. Som det är. Mm-hmm. Då finns det ju fortfarande liksom saker som man borde kunna undvika med det. Och en helt vanlig ska jag inte säga, och det kommer du ses också, du kommer visa den om bara klippa bort huvudet. Det ska inte kunna se ut på det här sättet någonsin. Det som det som sker. Här ska vi se. Där. Jag tar på kringlan. Du får alltså en bild där nu på någonting som var helt möjligt att undvika. Alla gånger. Därför att det i själva verket bara var förstoppning som man hade kunnat lösa långt, långt tidigare. Men valde att inte göra det. Trots att man hade alla förutsättningar att kunna göra det. Där. För fan. Det är alltså en ballong som sen vid ett tillfälle senare faktiskt precis någon dag innan löstes upp och hela den ballongen bara blev helt
Men det fanns ingen tumör som låg till, ja, det fanns ingen tumör som kunde det är så jävla sjukt. Står i obduktionsrapporten där att det fanns liksom inget stopp i tarmar och sånt som kunde visa på inget tumör som hindrar blod. Det är liksom en opiatuppsvällning på mopp, kan man säga. Mm. Nu när jag gick läkemedelsutbildning med inför min tjänst där i hemtjänsten, när jag fick medicindelegering, så var det bland annat en av de punkterna som tas upp av hemtjänst, sköterskorna som utbildade, att det är detta tillståndet som kan inträffa om man överser laxering och behandling med laxerande medel i samband med opiatbehandling. Så det här är ingenting nytt för vården. Det är någonting man känner till, men som man sket i. Det är så jävla frustrerande alltså. Mm, ja. Ja, det är det. Men fick en erinran? Ja, det var ju den erinran då som kanske gjorde henne till den bättre människan som hon blev sen. Det som jag lärde känna. Jag har i alla fall jävligt svårt att tänka mig varför man läser så lång tid till läkare och läser, studerar onkologi och om tumörer och sånt och hur man botar och så vidare, för att sen hamna på en avdelning där ens enda verktyg är att kunna skriva ut och ordinera opiater i olika styrkor. Mm. Ja, för helvete. Och sen ändå finna sig i att ungarna på Flashback är typ ljusår för i liksom kunskapsmässigt om biverkningar och hur de där medicinerna verkar funka. Än vad vården själva är med det. För deras opiater kan man ju inte ens bli beroende av. Nej. Det är någonting med våra skaparstreams och tittarantalet, alltså Kringland. Ja, och det började vi ju för sig sent. Vi får fråga våra bottar. Where are you, bot? Det är ingen annan som streamar då, men tisdagen har alltid varit lite sämre. Rose Rist, ja. Debating Mark Collette and Laura Towler on the Great Replacement. Åh, fy fan, vad jag är trött på. Åh, gud, vad jag aldrig vill bli sjuk. Jag skulle typ aldrig vilja bli sjuk i Sverige. Det är så jävla sjukt att man ska säga så. Ja, det är det. Alltså, min upplevelse med vården är ju att jag hade förhudsförträngning som barn och inte kunde pissa på en vecka, för de trodde jag hade en vattkoppa som skulle ge med sig. Jag höll på att dö. Alltså, jag höll på, och det var alltså akut. Mm. Jag fick opereras jätteakut för min urinblåsa höll på att explodera. Det har ju inte blivit bättre när de sitter i den tidspressen de är idag, om vi säger så. Nej. Usch. Oh, de har tidspress och de har kunskap. Kunskapen finns där. De vet vad de bör göra, men de motarbetar många gånger. Jag har ju telefonsamtal också med de inspelarna. Jag har behövt kämpa för att Jenny skulle få komma in till en avdelning och få antibiotikabehandling i ett skede som var liksom kritiskt. När man inte kunde vänta till dagen efter eller med att sätta in antibiotika. Det var varenda timme, varenda minut faktiskt räknades. Och om en infektion får liksom bita sig fast i en, och på, så kan man ibland inte vända den med antibiotika. Men där var man verkligen tvungen att strida för det. Att hon skulle få komma in och att de skulle sätta igång en antibiotikabehandling med en gång. Annars så... Ota, eller förklara det för vårdpersonen att man spelar in samtalet och att deras beslut som de tar
och neka henne att komma in. Det var sånt som de skulle få liksom bli utredda för sen. Och stå till svars för. Med de uppgifterna som fanns. God. Mm. Och hur vårdpersonalen i det läget ändrar sig och säger, men kom in, och så får hon behandling med en gång. Och där läkarna sen bekräftar att det var det som var, att det var avgörande. Att de fick komma in och påbörja behandlingen med en gång. När det visade sig. Sånt ska man inte behöva göra. Som anhörig eller som man ska alltså inte behöva driva sånt. De borde göra det. Det borde vara självklart att de har sånt klart för sig. Ja, det kan man verkligen tycka. Micke, drömde du om det? Eller kunde du kitesurfa? Får ta något helt annat? Du har inte drömt det. Jag är ganska säker på att jag fortfarande besitter färdigheten att kunna kitesurfa. Och kunna lära både dig och King. Och ni kommer ner. Då kommer ni, du vill komma ner till båten sen istället att lära oss där. Det är väl för fan ingen som vill kitesurfa i Sverige? Jo. Är du rolig eller? Jag har fan 15 minuter bort. Du har ju Äppelviken, Björking. Alltså det är smockfullt med kite. Till och med. På sommar och även på vintern. Ja, det låter kallt. Ja, på vintern är det kallt. Det är kallt i Sverige på vintern. Men då kan man ha lite tjockare våtdräkt. Eller så kan man vänta till sommaren. Och väntar ni till sommaren så kan ni komma hit och krascha här. Kan ni ha kitecamp? Satan vad det känns som vi kommer kunna slå oss. Men ja. Ja, jo. Man börjar väl på land och lär sig styra draken, va? Ja, det gör man. Och man börjar väldigt lättvind vanligtvis. Alltså, jag kan verkligen se kringlan bara flyga iväg och plötsligt. Bara hopp, nej. Tjuff, sa du. Fuck. Du var ju lite mer tyngd. Men det kan faktiskt innebära att du kan göra så att du hoppar högre. Och jag vet, det är samma sak med såna här vattenskotrar som man kan hoppa ner under vatten med. Mm. Jag kom både djupare och hoppa högre med dem. Mm. Det är läskigt högt, kan jag säga. Mm. Jo, men man börjar på land och lär sig att styra den lite grann. Det är som att cykla egentligen. Nu drar du den där baren och drar in den åt höger, så svänger kajten mot höger. Svärs mot åt andra hållet och sen så handlar det om att det finns ett så att säga kraftfönster, eller om man tänker sig som ett klot nästan, så har du vindens power zone rätt framför dig. Och så menar du har ytterkanten av kraftfönstret som kiten också kan befinna sig. Man har du för ner kiten. Har du kite och sånt också då, eller? Amen. Amen. Ja, men då så. Kringan, därför planerar in på roadtrippen. Mm. Du är 15 minuter från havet. Men, ja, boende. Det tycker jag. Det är faktiskt en förhållandevis lätt vattensport att lära sig också. Jämfört med, jag har ju kört windsurfing innan. Och även wakeboard och vattenskidor. Windsurfing känns helt absurt jobbigt. Ja, ganska. Det var det. Det måste vara svårt att lära sig. Ja, var det också ganska mycket till en början. Jag minns. Jag lärde mig som liten. Men väldigt otympligt också tyckte det var. En jättestor bräda. Jämfört med kitesurfing som bara var en liten, ja, man vet, knappt en meter lång bräda och som vägde några kilo. Och en stor ryggsäck som kiten fanns. Mycket smidigare att kunna flytta. Det gäller ju bara inte. Så det jobbiga måste ju vara att krascha seglet i sjön hela tiden. Och försöka få upp det därifrån. Då måste du ju simma in, förutsätter jag. Ja. De har. Det var mycket svårare. Det var mycket svårare när jag började lära, eller när jag lärde mig kitesurfa 2004. Så var de mycket svårare.
Kraschar man en kajt i vattnet då, så man tvungen att försöka simma i kappen en liten bit så att den la sig på rygg nästan och sen trixa upp den och sådär. Och det gick hos vattenstart alla gånger. Det gjorde det. Mm. Man var förutsättningarna lite sämre och det blåste lite mindre och sådär. Så då blev det svårare. Och det var många gånger walk of shame som man fick göra på stranden med sin kajt och gå. Men nu har de blivit mycket, mycket bättre och har blivit mycket lättare att starta. Att det, de har ju typ lyftkuddar runt sig. Så att de sjunker liksom aldrig. Nej, det finns sådana. De vanligaste är sådana uppblåsbara. Där, med ribbor av luft. Ja, kondomer helt enkelt. Inte stora, jättestora kondomer. Jättestora kondomer. Men de håller. Mm. Ja, för det är ju skönare. Man måste ju kunna ta sig upp ordentligt ifrån vattnet när man trillar liksom. Det är ju det som är alltid det trixiga. Resten är ju alltid kul. Mm. Mm. Jag älskar att åka wakeboard liksom. Det är ju också lite av ett knep att lära sig komma upp på. Mm. Se folk såhär, slita ut alla sina muskler när de går ut på kateboard. Det ska inte vara tröttsamt att komma upp på en kateboard. Nej, nej. Eller kite. Nej, vad fan säger jag? Wakeboard, Jesus Christ. Tack vare att du har den här selen som man... Den drar dig upp. I kitesurfing. Nej, men du har en liten krok där också så du kan fästa. Så att all kraft från draken förs över ner i selen så att du inte alltid... klart man blir trött i armar och sånt också, men du har inte hela belastningen på armarna. Du håller inte mot. Nej. Sen finns det ju, man kan ju alltid kroka ur och ha det bara på armarna och köra så. Det finns många. Men man kan surfa en hel dag också och liksom inte bli helt. Annars inom vattenskidor, där blir man ju trött efter 10 minuter max så orkar man inte mer. Men då Nej, men det är också mycket, det är också ganska mycket teknik i och för sig. Det gäller inte att man ska ju inte dra liksom. Mm. Man måste ju hitta rätt position. Det är ju samma sak som att komma upp är ju bara att slappna av. Du ska ju inte du ska inte slita upp dig själv. Nej. Och i och med draken faktiskt också har lyftkraft till viss del. Mm. Ja, men precis. Den är mer uppåt. Det gör det mycket enklare. Mm. Så man kan även i väldigt hård vind åka väldigt långsamt framåt om man vill. Sen så kan man åka väldigt, väldigt fort också. Och där, allt däremellan. Ja, men cool. Det måste vi ju testa. Om inte annat är det jävligt kul att bara flyga draken. Redan, det får man göra på en vanlig kurs. Där man inte alltid kan garantera att de kommer upp och bräda och så vidare på första dagen eller om det är en endagskurs. Däremot så kan man ju nästan alltid garantera att man kan leka med kajten och vara ute och bada med den och leka med att dra ner den i kraftzonen och bli åka med. Man behöver inte ha tråkigt bara för att man inte kommer upp på bräden först då. Det känns som att det är en ganska dyr hobby kan jag tänka mig. Ja, ja. Både och. Vad man ska säga. Jag har en ny kite, ligger väl på en 14-15 kanske. 1000. Begagnat kommer du ner på många gånger. Typ 4-5 tusen. Och man kanske ska ha en 2 stycken uppsättning med två olika storlekar. Gärna. Det är den som... En utrustning går väl på ganska mycket till en början. Ja. Sen drar den ingen bensin. Förutom det man behöver göra av för att ta sig till stranden. Men... Mm. Men det är klart det. Men det är dyrt att åka skidor också. Med liftkort och allt sånt. Jo. Till exempel. Ja.
Hur långt borta är er båt då? Men det är lite oklart alltså. Alltså antingen så blir det, alltså så här kan man säga, antingen så kan man börja leta efter en båt nu under slutet av sommaren. Okej. Okay. Mm. Sen är ju frågan hur, eller så kommer det vara längre tid in i framtiden, men det är inte omöjligt. Mm. Det vet jag ganska snart egentligen. Under maj månad i alla fall, innan sommaren. Okay. Men chansen är stor. Mm. Och då vet man ju inte när man hittar en båt. Det kan ju ta, det kan ta 2 månader och det kan ta 1 år. Jag skulle säga att det kommer säkert ta minst under 6 månader. Mm. Och det är därför det kan vara bra att börja titta på båtar redan nu. Jag ska se om jag kan göra det under sommaren i alla fall. Efter vårallergin. Eller se hur illa vårallergin blir. Sen se om man kan på allvar börja samla och skramla ihop sig. Ja, det är ganska mycket erfarenhet man vill ha där. Men är det katamaran ni tittar på? Det är katamaran, exakt. Mm. Coolt. Du bara hitta någon oligark och beslagta deras båt. Ja, jag håller med. Fast det, man vill inte ha deras jävla båtar. Nej. Fan, alltså vadå, någon miljon om dagen bara för bränslet liksom. Mm. Var någon av tidningarna som jag såg första sidan på när jag stod i kön med massa, några oligarker som grät ut och sa hur tufft de hade fått den. Någon var tvungen att äta hemlagad mat nu helt plötsligt. Nej. Alltså man de hade fått det så dåligt. Det var så illa nu va? Nu vi vet inte, vi ska överleva det här. Någon oligark hade varit tvungen att låna pengar av en kompis. Shit alltså. Ja, väldigt sant. Alltså det är bra att vi... Det, men det är... Vi ägnar inte oligarkerna tillräckligt mycket tid. Nej. Alltså. Och tanke, medkänsla, omtanke. Men tydligen inte. Nej. Det måste vara jobbigt. För dem, ja. Ja, verkligen. Alltså jag älskar också, vad heter det? Jag älskar när... det är så bra när alla gråter ut så här. Någon bara, men det är ganska likt i Sverige. Vi har ju oligarker här också. Liksom. Alla, men nej, det är omöjligt, svenskt näringsliv. Så här, 2 dagar senare så åker svenskt näringsliv. Men jag älskar när man säger så här, svenskt näringsliv. Men vad menar ni med svenskt näringsliv? Menar ni alla företagare i Sverige? Nej, vi menar 5 personer. Vi menar de rikaste 10 i Sverige. Jaha, du menar oligarkerna? Nej, det heter svenskt näringsliv. Så jävla fin omskrivning. Så jävla svensk omskrivning. Jag ska kalla ryska oligarker ska i framtiden, borde för framtiden få heta rysk näringsliv. Alltså, varför inte liksom... Ska vi kalla dem för ryska oligarker, då tycker jag faktiskt att vi kan vara tabladet från munnen lite mer i Sverige. Mm. Man tänker att en av dem har behövt äta hemlagad mat. Det... Ja. Nej, man lider ju med dem va? Mm. Level 1/light/int. Level 1/light, det är korrekt. Och den här då, den borde bara heta B29. Men den tar inte med sig något meddelande. Om vi går en print. Här. Print. Så får jag den utanför den här konstrukten. Alltså jag får sån huvudvärk vet du. Alltså det är inte lätt när det är svårt. Vet du. Varför kan men det är skönt när det är hårt. Det där är ett objekt. Vad var hårt? Men det är skönt när det är hårt. Mm-hmm. Jag fattar. Get OSC message float at index. Det bör vara rätt. Liksom. Typ att den ger inget message. Det här ger mig lite huvudvärk.
Handle light. In string. P29 in string. Den funkar bra, inga problem. Kanske inte behöva två stycken. Men den här funkar inte. Är det för att den inte själv kör execute? Och vänta i sådana fall. Måste jag då gå in här? Och det här är en huvudvärk. Jag har två stycken olika OSC-strings. Men, varför har jag döpt dem till så också? Det är OSC-message. Jag döper om den till address. Upp om den här. Tror jag. Nej, vänta. Scheisse. Det var lite mer komplicerat än vad jag skulle vilja. Vad är det den gör egentligen? Ta den här. Converts it to OSC address. Sen bind event to OSC address pattern matches path. Target är OSC server. Address är OSC address pattern. Sen är det en event delegate. Sen execute to get OSC matches float at index. Den tar alltså meddelandet och gör om det till en float och skickar tillbaka den i en output. Det är ju alldeles fine. Men vad om jag behöver en annan OSC-adress här för att läsa? Oj, vad gör jag då? Då vill man ju liksom göra en till sån här. Men det kan man inte för man har bara ett event. Man gör en till. Man läser eventet. Man säger den andra adressen. Men jag kan inte göra en execute på det. Vänta bort. Right. Okej. Okay. Jag kan byta mellan dem. Nu ska vi se om det här funkar. Det är intressant. Nej, det borde stå. Det borde stå 0 eller 10 borde det stå här. Men det här är någon annat fel. Okej. Okay. Hur fan kan det där? Jag fattar. Det är någonting går fel här. Det här eventet. On message receive address pattern custom event. On message receive skapas där. Message IP address port. Sen håller den på. Det här håller den ju bara på. Skriver ut det. Men okej. Okay. I teorin kan man. Åh oh, nej.
Det är så jävla flummigt. Varför har man gjort det så? Gör så? Då skapas det här eventet. Eventet innehåller rätt data. Men vi läser av datan där. OEC message B29. Och det här ska vi också döpa om till OEC-adress. Adress. Så finns det av att ingen fara. För och execute 2. Den kan vi göra den här först istället då, så vi skiter i den bara för sakens skull. Nu ska den aldrig, den kan aldrig skriva det här, den kan bara skriva det här. Då skriver den ingenting. Det är bättre. Det är bättre. Ta bort den där också. Bara för att... Print in string value. Ingenting annat som är konstigt här. Borde verkligen ändras. Jag vet att den läser den här. Det är inte det som är problemet. Man tänker om hela ordningen av logiken i det här. Här, get OEC message address, convert address to string. Get message float at index. Det här är precis det man vill göra liksom. Då får man value här, float at address, och så skriver den ut allting. Och då vill man egentligen skriva det här till två olika tables. Läser in den här datan antar jag. Oj. Men det värsta är att det borde inte behövas. Det här borde funka. Vi ställer om det här också så att det är lite mer känslig. 1.5.2. Det här är det som ändrar kameran automatiskt. Okay. Till vad då? Det är när jag vrider på den här ratten här i studion så ändras kameran. Även om du tittar på streamen så kan du se vad som händer. Ja, bara hitta min telefon. File. Oj då. Oops. Ja. Då. Men jag har inte kopplat in den. Nu är inte den. Vänta. Vi ska se. Det här är faktiskt bra. Okej, om vi gör en... Vi gör så. Alltså det är så jävla frustrerande. Vänta här nu. Ska man göra en then på den här istället? Alltså problemet är den här. Jag fattar inte double execute här. Det kan liksom inte, så här kan man inte göra för det är fel. Den kör execute. Ta till timing som man. Execute 2 händer. Scheiße. Men kolla nu. Det är så här det blir i alla fall. Det är eventet.
Skiten. Där är messengeret. Compile, save. Om man då trycker på play här. Jag vrider på en liten grej. Ska se. Här. Funkar utmärkt. Men nu vill jag ju att jag via ett knapptryckning. Ska läsa av meddelandet som kommer här. Vad händer om jag gör så här istället då? Then. Oj. Nej, jag kan inte se din stream där. Jag kan logga in på Twitch och kika på streamen där på datorn. Den här gången. Then. Then. Compile, save. Play. Right, om då funkar, den där funkar, den skriver ut. Det där. Men ingenting skrivs ut då angående det andra. Om vi då gör så här. Vi går tillbaka hit och så tar vi bort den här igen. Allt. Så. Men så säger vi så här. Vänta. Wow. Den skrev ut det här, men den läser fel. Värdet är fel. Värdet för B29 är inte alls det. Men varför gör den så? Jo, det är för att den går in i den här. Den tar eventet och bindar den här. Scheiße, vänta, det här är jätteflummigt. Men om jag då gör så här. Att jag ändrar här till B29, vilket är det första som händer. Är ni live? Vi är live, det är korrekt. Och vad som händer då? Då borde det hända... Att det står 0 där! Kolla! Och när jag trycker på knappen kommer det stå 10. Nej, det gjorde det inte. Det var fint. Det hade varit fint om det funkar. Men noll, det är rätt. Entusiasmen. Det är rätt nummer. Mm. Det är ett bättre nummer. Men det kanske inte är så konstigt. Vänta, vi gör så här. Vi tar print där. Vi tar bort exec-pinnarna på den. För säkerhets skull på den. Då exekuterar vi den. Sen läser vi B29 event message. Compile, save, play. Så skriver den ingenting. Varför? Vad är det här? Varför gör du så? Vad är det här för något? Vad ska det här betyda? Varför? Är det för att man inte kan ha dubb? Om vi tar bort den då? Vi bara säger så här. Vi tar bort allting och så gör vi det som det var innan. Så här såg det ut. Till att börja med. Nu är allting jag ändrat i adressen B29 här. Vilket borde göra att den borde läsa bara det eventet som heter B29. Och sen skriver vi ut det här. Så det borde skrivas ut. Allting är fine. Borde funka. Play. Det gör den fortfarande inte.
Det skrivit ut någonting där helt plötsligt. Vilket är en jättekonstig grej. Är det så att det tillkommer... Oj. Tillkommer ett slash. Om vi går tillbaka till den tidigare bara en gång. Där adressen är level 1. Level 1 slash. Light 1 slash in. Och så tar vi compile save. Vad händer nu då? Då är den tillbaka. Där är det. Då vrider jag på den och ändras numret. Jättefint. Perfekt. Varför vill den då inte läsa av? B29. Om vi gör så att jag ändrar den till något annat bara för att testa. Gör om det till en... Men om den här nullen till en... Vi sätter en... Vi gör en constant här. Insert operator constant. Och så trycker jag på 4. Right, okej. Okay. Okej, det är så gör vi. Förstås. Ta bort den, disconnect. Den är kopplad. Däremot vill jag att den här kanalen ska heta channel. Kan jag ha one? Mm. SVT kommer ju sända ett program om cannabis ikväll, tror jag. Ja, vad kul. Kväll, 22 efter 22, va? Ja. Ja, det har jag missat i så fall. Vilket program är det? 23, tror jag. Channel 1 istället. Yes. Jag antar att den kommer vara vinklad. Ingen aning. SVT har varit, alltså de har gjort jättevinklade saker, men de gjorde också det här. Det var väl de som gjorde det här, Ekdal och Ekdal eller vad det heter. Alltså de har ju väldigt många olika journalister, det är det som är lite kul med dem. Alltså de har ju väldigt bredd, man vinklat. Vet ju aldrig. Ja, vet du vilket håll det kommer vinklat? Nej. Ja, ungefär så. Så det här för mig är fett svårt att förstå. Okay, men just... Däremot Grinland så måste vi ju se vem mördade skolan med Jesper Rundahl. Ja. Jag har bara sett första avsnittet, jag har inte ens sett det andra, men han är alltså jag tycker han är fantastisk. Jag kanske bara fortfarande höjlar honom till skyarna för Kina-avsnittet, men jag tycker han är så jävla rolig. Han är det, på riktigt. Jag håller med dig. Han är fan bäst. Jättesmart kille. Och rolig. Och kring, har du sett Kajs Ekis Ekmans Facebook efter... Nej. Okej, okay. Ja, det är en... Det är en salig röra. Nej, det är ju inte så mycket. Hon får rätt mycket uppbackning, konstigt nog. Det är väl då det som folk tycker är att det är helt okej. Okay. Pascal Lido har gått ut och backat Ekman till den. Ja. Men så jag vet inte vad man ska säga. Det är så jävla. Som säger att hon gjort en jävla massa research. Vem som helst kan göra din jävla research online. Eller gå dö. Eller jag förstår vad jag menar. Det är inte som att det är nyhet. Ingenting av det här är nyheter.
Jag vet inte. Hon väljer alltid och alltså det känns som att hon, det är alltid så här, det är så jävla jobbigt så här, kan vi inte bara, jag vet inte, mediekritik för femåringar, är det vad hon håller på med? Det är min frustrering. Okej, nu ändrade jag namn på den första. Tror ni det här kommer fungera nu? Compile save. Eller kommer allt fuckas upp igen? Jag fattar ingenting. Nu ser vi. Nu funkar det. Det spelar alltså ingen roll. Namnet spelar ingen roll. Det är det som gör att det inte funkar. Det är min frustrering hade blivit ett ganska coolt namn på en självbiografi. Min frustrering. Ja, min kamp. Jag vaknade. Jag föddes, sen blev jag frustrerad. Sen frustrerade jag. Bara lyssna på den här rubriken. En dog när tonåringen turades om att skjuta varandra med skyddsväst. Har ni någonsin hört alltså, så mycket alltså, Natural Selection Darwin Awards? Ja, liksom skjuta med skyddsväst där. Ja. Kan du dra nu tror vi. Nej. Men vad fan? Hur? Är det något annat jag missar? Mer frustration. Det är rasande. Jag hör det. Vad är det egentligen för begriper? Message översätts till float. Det här är float. Det är ett float value. OEC-adressen hämtas från string. Det är korrekt. Adressen översätts till en OECD address pattern. Och det bind till OEC address pattern matches path. Jag är bara osäker på vad det är. God damn! Vad fan? Jag tror inte jag ens behöver göra allt. Allt är irriterande. Ett omständigt sätt. Så jag måste gå igenom. Jag kommer behöva sitta och titta på hans jävla instruktionsvideo om man gör det här. Jag tror det är det jag kommer behöva göra. Fy helvete. Sound control to Unreal. About how to control Unreal Engine with OEC, and also can't find any good tutorials about that. So I decided to show the easiest way to create OEC Serif and how to control Unreal Engine with Touch Designer. You will learn how to control light, change actor's size and position, and how to control level streaming with OEC. Let's start. Activate OEC plugin and editor. We see received messages. And that means that everything is configured correctly. But after a few seconds, OEC server starts. Let's index. Set variable for OEC server. And connect it to handler. This handler will process incoming OEC messages and transmit the received data. We can collapse graph so it doesn't take up so much space in the editor. Connect float value and execution to output. And add string to input and call it OEC message. Go back to event graph. So we've done with OEC handler. Now let's learn how to control light with OEC. Create a point light. Now we need to create variable for point light.
in variable type select actor and then object reference. Set variable to public. In OSC server, click pick actor from scene and select point light. In this example, we will control light intensity. Get OSC light variable and select cast to point light. With cast, we'll be accessing and modifying the point light parameters. Turn off context sensitivity and select set intensity. Connect target and float value. Alright, vi har alltså gjort allt det här, men det är bara att titta igen. Touch designer. Paste OSC command and constant name. Add math and set range 0 to 10. Det där är kanske viktigt. Copy string and open touch designer. Paste OSC command and constant name. Add math and set range 0 to 10 to see better result. Press play in editor and change constant value. Now let's add color control to point light. Copy graph and connect to sequence. Select set light color. Whoa, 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 bro. And connect to sequence. Select. Hang on. What? Okay. Nobody fights precisely when we would try. Okay. What? Det är så här. Hur fan kan du... Exakt, det buggar ju ur hela skiten. Du kan inte göra så. Skiter i det. Vad gör han sen då? Select set light color. And from new light color, select make linear color. Now we need to set value for each color in RGB. To do that, copy graph 2 times more. And connect float value for each color. Right! Connect graph execution. Now set OSC command for each color. For example, level 1 light 1 R, level 1 light 1 G, level 1 light 1 B. Open touch designer and end to constant command for each. Right. Det spelar ingen roll, det är jag som är inte dum i huvudet alltså. Varför att det är en sån event? Okej. Okay. Exciting times. Då borde du bara se... Hallå. Då borde det här... Print. Då borde det här funka. Print string. Nej men. Så. Compile save.
Ingenting. Okej, vi tar den där i alla fall. Den heter Blue Light, Light Blue Int. Okej, det ska jag inte ta. Den där heter, ska heta Camera. Switch. Rotator. Okej. Okay. Nice. Sen har vi light switch. Nej, förlåt. Det är den med camera rotator. Den andra är light switch on. File save. Play. Yes. It's working. Is it? Yeah. Nu kan man se att man blinkar förbi en 0 och en 10 lite grann ibland. Snyggt. Woo! Då kan jag använda det till att stänga av allt ljus i scenen. Sant. Tror jag. Kan jag inte vara alldeles säker på det. Då, nej men exakt, då ska vi se. Ja, men fan, klockan är redan mycket. Jesus Christ. Jag försöker långsamt. Jag måste ju gå till gymmet nu på morgonen om jag ska kunna kitesurfa bättre än Otto. Men fan vad nice. Ska vi komma, det kan vara lite längre så att man kan kontrollera något med den här knappen i alla fall. Förutom att bara skriva ut saker. Den andra kontrollerar ju den här. Jättekul att se att du ska koppla upp den här knappen med typ en donationsgrej eller någonting. Det kommer ju aldrig gå. Jo, det är ännu enklare än det här. Att sätta upp det så att man skriver något i chatten som stänger av det här skulle vara enklare. Eller? Jo, det skulle vara enklare. Att jag var då, sorry. Så att chatten kan skriva lights off och så blir det bara mörkt i hela rummet. Det handlar ju om att lämna ifrån sig kontrollen. Ja, nej, det vill man inte göra. Jag vill ju att kontrollen ska gå ut till min MIDI-keyboard. Ja, du vill naturligtvis behålla kontrollen och få mer kontroll. Alla vill ha mer kontroll. Ja. Jag vill maxa min egen kontroll. Jag vill bara inte behöva... Ja. Jag vill bara inte behöva... Jag vill kunna liksom... Jag vill bara kunna trycka på min MIDI-keyboard och så händer det saker. Det är där jag är. Ja. Istället för att så här, göra häftiga grejer så chatten kan bli, så vi kan bli mer interaktiva. Så bara, nej. Nej, men allt tillhör typ samma idé, höll jag på att säga. Eller samma, oh, fuck. Du borde skapa två knappar. En som ger er godis. Ur en godisautomat som chatten kan trycka på. Eller en som ger er elstötar. Så ska ni inte se hur mycket de trycker oftast på. Så bara förlita er på. Helt på. Alltså vi ska ju typ ha det. Godhet. Vi ska ju typ ha det fast bara. Som straff på hotpotten hot sauce.
Men det här, alltså... Ja, hur många djur är du uppe i rent? Typ, har du hittat att kunna stoppa ner den där hotpotten? Alltså, jag drog gränsen vid grislivmoder. Okej. Okay. Men jag kommer nog försöka fixa ko aorta som det heter, det vill säga stora huvudpulsådern för kor. Okej, hur går tillväga då när du ska försöka fixa en sån? Ja, men man köper den. Ja, jo. Vart då? Jaha, på kinesiska affärer. Okej. Så du är fortfarande inne på dark web som källa? Nej, alltså trots att det var en grislivmoder så var det faktiskt en Asian story jag hittade den i. Okej. Okay. Men det var verkligen pork placenta och man bara, va? Eller uterus var det kanske, jag kommer inte ihåg vad det stod. Jag fick i alla fall översätta det bara för att vara helt säker och jag vet att det var, ah, nej, jag ska inte köpa den då. Jag vet inte varför den delen skulle vara så mycket äckligare än en annan del dock, men det bara känns fel. Förvånansvärt svårt att få tag på hjärna dock, men jag tror inte hjärna är så bra i hotpot heller, så att det... Det fick jag äta obetandet när jag var liten. Okej. Okay. Det gjorde min farmor. Som små biffar tydligen. Jag har ätit medvetet i olika tillfällen. Det har varit gott i vissa tillfällen och helt vedervärdigt i andra tillfällen. Jag vet att ibland så ser man det sån här YouTube-shower. Folk som åker ner till typ så här Indien och äter någon konstig järnrätt liksom. Och då så här, den som är min favorit, World's Best Food Review Show med Sunny. Ibland så tar han verkligen en näve hjärna. Tittar så här med vemod in i kameran som, åh, inte nu igen. Och så typ smetar han utanpå ett bröd och äter hela brödet. Och verkligen, ja men det är väldigt rich. Och det är, ja, fy fan. Ja. Ja, det är sådär mängden. Det är så här. Ja, men lever kan vara jättegott. Men att bara ta det som en stor jävla tugga ur en lever som ett äpple kan vara lite overwhelming. Det är så här. Ja, du gillar lever. Här är 5 kilo. Äter så smidigt. Nej. Jag skulle inte smaka på den hotpot. Jag klarar ju knappt av att titta på Indiana Jones när man, när ögonen flyter upp i den jävla soppan. Och... Ja, nej, ögon ska vi heller inte ha några, men anktunga kommer vi ha. Jaha. Jag hittade pork-filled pork balls. Så verkar vara då grisköttfärs fyllt i annan grisköttfärs. Mm. Och så bara pork-filled pork balls. Man bara, aha, okej, okay. Va? Kaka på kaka. Ja, men det är inte svårt. Alltså så här. Men så här, Kringlan och Micke, jag ska fan ta och dra mig för kväll. Look, vill du se en liten snabb titt bara på hur långt jag har kommit här på mitt blinkande rave i sovrummet? Ska jag ta och koppla upp min kamera snabbt? Jag är här när jag gillar. Det kommer bara bli en sneak peek på vad som komma skall. Där, nu har vi den. Så. Här. Okej. Okay. Varför vill du att det ska se ut så när du sover? Nej. Här är den. Nej. Jag ska inte sovas. Jag ska rapas. Okej. <Okay. laughs> Där nere har vi en 18-tums subbas. Subwoofer. Okej. Okay. Det där stora du har i mitt rummet, Micke, det är en säng. Den sover man i. Ja, det där uppe som är där uppe, det är en RGB-laser. Ja, för det har alla. Sen har vi den lilla rökmaskinen precis bredvid.
Och så, nej, det kommer bli asfett där. Sen ska jag iväg och snacka med någon läkare och snacka om att jag har sömnproblem. Då vet jag av erfarenhet att han kommer fråga, har du en tv i sovrummet? Så kommer jag säga, ja, det har jag. Ja, det är den som är problemet, kommer han säga då. Okej, okay. Är du säker? Ja, det vet han av erfarenhet att det är dålig sömnhygien att ha tv i sovrummet, kan jag säga. Där är den. Den kommer jag kunna tänka mig att slänga ut. Kolla nu så. Compile, save. Compile, save. Hunden. Hej hunden. Titta nu. Om man trycker play nu. Det är Otto som låter. Han vill ha dig i sin crockpot. Kolla, nu spelar vi. Om vi nu säger något i chatten, typ hej. Hej. Det händer ingenting. Intressant. No, intressant. How interesting. Ja, och med de orden kan jag i alla fall lämna er, så får kringen lösa sina problem själv. För nu håller dessutom batteri till mina hörlurar på det. All right. Godnatt. Sov gott allihopa. Kringlan, vi hörs imorgon. Det var någonting. Visst ja, vad är planen för imorgon? Kringlan. Event light off. Det är imorgon så blir det ju kanske Peter Winter International. Det beror på mig. Okay, nej, det blir inte alls. Imorgon blir det ingenting speciellt. Vi kör väl en vanlig sändning. Okej, okay. Precis det jag tänkte säga, att jag kanske inte kan vara med. What? men vi har ett piratmöte jag kanske måste gå på. God damn asshole. Och ja. Och sen på torsdag, då ska jag vara med i Gott snack. Va? Något borde hänt. Vad är det för något? Gott snack. Gott snack är en morgonradio, så det är inte för människor som dig. Nej, men det är en radio på digital radio som går på deras egna liksom frekvens digitalt tror jag. Som går klockan 8 på morgonen. Dra åt helvete vad tidigt. Precis. Varför har man det så? Varför gör man så? Jag fattar inte heller det. Jag måste gå upp så tidigt också. Det är helt sjukt. Ja. Det kan inte bli något gott snack då. Det är för tidigt. Ja, men ungefär så känner jag också. Ja, nej. Ja, men nu ska jag dra för idag i alla fall. Men vi hörs imorgon i alla fall. Så vi ser hur vi gör med det. Annars hörs vi över omkring den. Tjingling. Ja. Tja. God natt. Jo. Något hände här. Vart då? Hos dig? Det hände någonting. Jag är så glad att det bara hände något. Det är vad jag är nu. Vi ska ta bort alla print screens, för de behöver inte längre print. Vi vet att det funkar. Vi ska bara koppla dem till att de gör någonting också. Eller alltså, där gör ju den något. Den kan fortsätta göra något. Vi behöver dock inte skriva någonting. Så, compile, save, så kan vi se. Nu, när man säger någonting. Hej! Ja, fast helst i chatten. I skrift alltså? Okej. Okay. Så står det vad man skriver faktiskt. Något borde hänt. Det gör så du. Något borde hänt gånger 4 och så står hallå! Hello! Like what? Varför gör den så här? Det är helt galet. Ljuset borde ha stängts ner. Ah, vänta. Jag tror att det är så här. Set intensity. Spotlight.
Det är en annan, kolla. Eller? Ser inte annorlunda ut. Men om vi tar den istället. Jag fattar inte varför det skulle spela någon roll. Nu ser ju precis likadan ut. Oh, fuck it. Compile save. Play. Nej, exakt. Varför skriver den ut det fyra gånger? Det fattar jag inte alls. Något borde ha hänt fyra gånger. Varför? Ja, det är för att det är fyra sådana lights. Som den. Det här är ju Modern. Jag fattar. Mother? Men, ja. Ja. Oh. Finns det någon more general? Mm. Jag bara tar target self. Nej. Target itself is not a light component. Där är det. I alla fall en light component. New intensity, noll. Compile save. Så nu om jag trycker på play. Så gör vi F8. Så går vi ut och tittar lite i världen. Oops. Så säger vi någonting. BP spot light under. Mm. Ja. Jag tror att vi har det. Tänk om vi har det. Tror jag. Jag tror vi har det. Okej. Okay. Kolla nu. All right, vänta. Kan kolla på streamen i Discord. Vad händer? Det funkade. Är det sant? Det är jättebra. Vilken meningslös funktion. Så snabbt chatten skriver något. Så strängs allt ljus av. Och jag kan inte sätta igång det igen. Snyggt. Det var bra. Bra jobbat. Du får testa. Gå in och... Okej, vänta. Jag sätter igång min surfplatta från ett Twitch här. Jag ska se. Du måste vänta, Granesluta. Jag vet inte varför den gör så här. Det är någonting med post-process volume som inte... Jag måste ha... Ja, det är för att den är av och den är på... Ja, jag godkänner cookies. Öppna App Store. Vi testar det här. Nu, vänta. Granesluta, om du väntar lite. Nu när du skriver något. Där släckte du allting. När du sa trend. Bra. Du kan tyvärr bara släcka allt. Sen kan du inte tända det igen. Men däremot kan vi fixa det. Ska vi fixa så att när man säger tänt eller släckt så händer de här grejerna. I chatten. Mm.
Vi kan testa en gång till, för det är ganska kul. Okej, okay? Jag trycker... Ja, exakt. Om jag trycker på play nu, då är det en liten hack. Och sen så när, kommer ni se, nu är ljuset ändrat, nu är vi live liksom. Om ni skriver något i chatten nu så kommer det släckas direkt när ni skriver. Vet du vad som hade varit extra kul? Skriv något i chatten. Om du hade gjort så att det skett... Nej, men om du hade gjort så att det hände i någon annans webbkanal. Typ Sweb TV eller någonting. Det hade varit mycket roligare. Exakt. Vi måste... Det här... Vi uppfinner ett nytt hack. Det kommer också blinka blått när man skriver något i chatten. Fast tyvärr blir det ju lite, det blir liksom, det är lite delay för er innan det uppfattas, som ni förstår. Men det blir ju så att säga i realtid, eftersom det kommer... Man ser ju när man har skrivit något i chatten landar i Unreal, och då händer ju allting. Var det inte Adolfsson och Falk som hade en hit med när panelen blinkar blått? Var det något sånt? Har jag fått helt om bakfoten? Nej. Nej, fråga inte mig. Den finns. Ja, men den finns, den tror jag. När panelen blinkar blått. En gammal låt. Det är allt som det ska. Då ska vi se till. Då ska vi fixa det så att man kan, om man skriver tent, då tänder det. Mm. Det känns som en viktig funktion att ha. Och skriver man släckt, då släcker det. Mm. Okej, okay, då ska vi alltså gå, vi måste gå in i game mode. Så får vi göra så här. Det kommer bli såna jävla massiva funktioner. Men, call dispatch new message är fine. Vi gör det bara enkelt för oss nu. Jag kommer inte göra något avancerat. Print, spring, whatever. Alla de här kan vi ha kvar. Print text message, det ska vi kanske inte ha. Vad vill jag göra sen då? Ni ska tänka lite nu. Vi vill alltså att om meddelandet är lika som... Så. Message text. Mm. Vi vill ha en branch. If condition is met. Och så vill vi ta message text. Is equal to. Is equal. Equals. Equal text. Promote to variable, new variable one. Slikt. Okej, okay, jag kommer kalla den här slakt. Light off, kommer jag kalla den här variabeln. If that's equal to default value, compile ska alltså vara slikt. If that is true, then condition true jag ska flytta allting här, jag kommer behöva kollapsa allting. Branch true should do what? Should do a dispatch message. Granskrivet jag skriver blinkar blå med Adolfsson och Falk, just det. Inte med panik. Call dispatch new message.
Är det alltid samma meddelande? What? Jag fattar inte. Dispatch message. K2 node called delegate. Förstår någon där? Nej. Vi vill skicka ett meddelande till ett annat blueprint. Jag kan bara först create. Där createar vi en dispatch message. Kollar vi någonsin vad det är för dispatch message? Kolla. Bind event to dispatch new message. Men man kan inte göra fler dispatch messages. Det är bara ett message. Det är en väldigt dålig sätt att göra det här på helt enkelt. För vi vill skicka olika typer av meddelanden. Så då är frågan, vad gör man istället? Då kan man göra det på massa olika sätt ju. Frågan är vad som är snabbast där. True on true. Skicka. Vi kan förändra en variabel här. Om vi skapar en ny variable så säger vi det är en boolean som heter. Oh shit, okej. Okay. Den heter light switch. Okej, okay, vi kommer behöva skapa en till variable som heter, som är en float som heter intensity. Intensity. Vi döper den till light intensity för att vi ska vara duktiga. Som är float. The default value of light intensity. Light switch in. Vi börjar med det. Light switch som en funktion gör vi här. Vad vi gör här, om true cast to bp big spot. Jag kommer inte ihåg om det är big. Ska jag kasta inte hela klassen? Vi gör så här först. Cast a big spotlight. As BP spotlight. Set light switch. Switch. Cast true. Set light switch. Off. Correct. Så. Nu går det BP. Vi ska gå till spotlight igen. Och så säger vi att light intensity event begin play. Egentligen ska vi köra event tick. Helst inte. Men jag tror att man kan göra dispatch. Okej, vi gör så här. Vi behöver alltså följa upp på light switch värdet i realtid. Så om vi tar event tick och så säger vi så här, först och främst event tick spotlight set intensity spotlight. Okej. Okay. Set intensity spotlight. Uh,
efter den här funktionen som du håller på att jobba ganska mycket på, att chatten ska kunna stänga av allt ljus i studion. Ja. Är det någonting som chatten har efterfrågat? Nej. Nej? Jag känner lite så här att jag gör lite det. Nej, men överraskning helt enkelt åt chatten. Varsågoda. Nu ska vi se. Någon här som har ett arbetsförbund, fackförbund för mig som jobbar som USKA, eller räcker det enbart med A-kassa? Ja, alltså jag kan väl bara säga SAC, jag vet inte. Jag tycker de har ju verkligen slått för sköterskor liksom, på många sätt, och gör väldigt mycket och är mycket, mycket mer aktiva än de stora facken. Men det kan finnas en, och de är inte exklusiva heller, det kan finnas en poäng med att vara med i ett av de stora facken men också vara med i SAC. Men vill man organisera sig och vill man faktiskt liksom inte sitta fast i centralstyrda organisationer som inte egentligen bryr sig så mycket, så kan det vara bra med det. Bra med det. Nu ska vi se. Så här, jag måste fan tänka. Vi har ett värde som heter light intensity. Det här light intensity, det borde egentligen kontrollera spotlight. Så den här borde promotas till en variable. Och det gör den egentligen via event tick nu. Men jag vill att den ska läsa the default value oavsett vilken typ av ljus det är. Och så vill jag att den ska spara det så att den kan komma tillbaka till det värdet sen. Och då är frågan, light intensity är ett värde som vi sätter. Light intensity så här, in event begin play. Så kan vi göra så här. Get light intensity. Get den där är set intensity. Vi kan, borde kunna ta get intensity. Get intensity. Intensity. Component light. Vi bara kolla light. Component. Intensity. Rendering components light. Fan, mycket man kan göra. Det är helt sjukt. Okej, rendering components light. Set effect global illumination. Väldigt mycket set functions här. Det är verkligen inget sätt att promota det till en variabel. Oj, nu har jag kraschat. Nej. Kan man inte göra så här? Fan, varför kan man inte bara... Ah, ja, shit, klockan är 11. Så jag måste röra mig vidare. Men vi har i alla fall lyckats med en sak. Vi får testa det en gång till, tror jag. Vad är det? Men jag inte har förstört allting nu, det är mycket möjligt. Jag har fått slut på lediga kontaktuttag. Det är inte bra.
Nej, det är inte bra. Vi testar det en gång till, för det var en väldigt bra funktion. Nu trycker jag på play här. Oops. Jag hade ett compilation error, bara för att jag inte hade avslutat. Game mode 1, vad är det jag har gjort? Cast to... Okej, vi har gjort den här. Så. Nu kan du testa att skriva något. All right. långsamt läge. Jag fattar. Varför kan jag inte skriva något? Den här chatten är i långsamt läge. Användarna måste vänta i 10 sekunder mellan sina meddelanden. Ja, jag fattar. Det var för långsam. Granis, du är klarare. Ja, men jag har inte skrivit mitt första inlägg. Nej. Som jag ska vänta 10 sekunder från. Nej, du får sluta hålla på att spamma sönder kanalen med dina meddelanden som vi ser här. Så blir det. Men vi är ju inte slow mode. Nej, det kanske inte ni är. Men jag har den. Är det någon av er som har admin som har satt mig som slow mode? Det tror jag inte. Nej. Du, nu 8. Nu börjar räkna ner. Jag får trycka på den jävla hänglås och den håller på. Jag gjorde det i alla fall. Smurf, släck, tänd, av, på, disco. Blinkar blå. Men visst händer det ganska snabbt? Visst är det ganska mycket realtid när det blinkar, eller hur? Visst känns det inte som att det är mycket lag? Jag vet inte. Så. Det känns som att du har lagt ner mycket mer jobb på att få det att blinka lite blått där. Ja, ja, det gör det varenda gång någon skriver något. Ja. Det är en kul effekt. Ja. Mm. Men ja. Det är ju fyrfärgslaser. Ja, det är, exakt. Det blinkar lite före det kommer upp på skrivbordsskärmen. Ja, faktiskt. Det är sant. Det tar lite längre tid för texten att komma upp. En Unreal-läsare. Det är för att den går genom Streamlabs. Det går via en annan väg. Nåja, vad bra! Då vet vi det. Är det Jesus som har blivit animerad där? Ja, Jesus är med. Jaha. Och en liten cute cat. Är det där på riktigt, eller? Ja, eller är det bara en animering? Ja, det är bara en animering. Animation. Okej. Det är en liten animering. Ja. Nåja, kära vänner. Det här var ganska läckert i och för sig när det var släckt. Är det inte lite härligare? Lite skönare för ögonen? Jo, släck ner mer. Släck allt bara. Ja. Ja, så ja. Vi hörs, kära vänner. Godnatt. Godnatt. PTV, oberoende, piratistisk media, skapad och finansierad av tittarna.